Oändliga köer och rader av bilar. Ja. Hasse, säg något kul då. Nej, jag har inget roligt att säga. Inget roligt alls att säga. Det är så jävla stort, vet du. Det är så sanslöst. Det är fan, det är oändligt med bilar. What do you like yellow one? Läckert till det. Grymt. Varför sägs då på grund av dig vinkeln? Ja, det var ju bra musik så jag var ju synd att sänka, det håller jag med om. Högerut. Yeah. Åh, det var en lika som mig, han vill spela högt alltså. Fan vad folk det är. Det är grymt. Uffe, är det roligt att kolla på bilar? Lasse Passe, han bara kollar brudar. Bilar? Ja, självklart. Vad heter det? Fördelare? Säg fördelare. Fördelare. Får säg. Impala. Nej, Lasse, där har vi ju gått. Vill jag hållas? Nytt rör. Och med den jävla R44 igen. Sophelikoptern. Och den här elverket bak i bilen har du förutsett det. Den gick för 7. Elverket bak i bilen. Men du, den här säljer rör då? Den är ollad den. Jag måste hem på röj då för att man äter på ikan. Ja, tack. Nej, det var jävligt trevligt det här va. Och ingenting som säger att det är liknande. Ja, applåder och visningar. Det här är alltså Lorrader. Grabbarna som kör igenom här. Okej. Mycket folk. Just hold on a second. Jag ska bara kolla att det Det är ascoolt. ja, vi ska sätta igång alldeles strax med hela ceremonin här. Vi ska med dina grejer. Fan vad bilarna var stort det här. Vi får presentera lite folk här också. Mr. Carl Klingler.
Tarek Lingler, are you here? Come up here. Tarek Lingler, are you here? Han ropar på dig, Lasse. Carl Lindgren. Ja. Switzerland. Are you Switzerland. Nej, Schweiz. Belgiska Kongo. Ja. I see your car is here, but you're not there. Where's your car? Okay. Ja. Det är så jävla grymt. Läckert. Där står också en sån här uppe. Fjollbil. Hissar och grejer. Lasse, pratar om dig. Mina små byxor är upphittade. Ja, och hitta dina små byxor. Jävlar vad bilar. Jag får stå det. Ja. Ska vi jobba oss inåt i centrum utåt? Ska vi inte åka ner och äta? Ja, då stänger jag av nu. Hej då.